Välkomna till Expressens valstuga här i Visby. Politikerveckan är i full gång och nu har vi en debatt om vem som stoppar näthatet näst på tur. Med oss så har vi Caroline Szyber, riksdagsledamot för Kristdemokraterna. Isabella Löwengrip, författare och entreprenör får man säga. Frida Boisen, du är GTs chefredaktör. Och Totte Löfström, debattchef på Nyheter 24. Varmt välkomna hit. Jag börjar med dig, Caroline. Den tekniska utvecklingen har ju lett till att hot och andra kränkningar har kunnat ta nya former. Följer lagstiftningen med? Nej, vi har nog alla kommit fram till att lagstiftningen kanske inte riktigt har varit så teknikneutral som vi har hoppats på. Och därför gör vi nu också en översyn. Så att om du säger saker så här eller om du skriver det på nätet så måste det ha samma status. Och det finns vissa fall där det inte riktigt är så idag. Vad är viktigast att ta ett tur med? Jag tror att det är väldigt viktigt att folk känner att det man gör på nätet, att du är ansvarig för det och att du också kan ställas till svars för det. Så att därför har vi varit väldigt tydliga från Kristdemokraterna och övriga alliansen att du måste kunna lättare bli dömd för de brott som du begår på nätet. Isabella, du har utsatts för mycket näthat. Vad är den största bristen idag, kan du säga? Alla människor vet ju att det är fel att kränka dem på nätet och skriva liksom ofred och så. Problemet är ju att man vet ju också att de här anmälningarna inte leder någon vart. Till exempel, jag slutade räkna mina polisanmälningar mot olaga hot och ofred när de var uppe på 11 efter något år. Och det till och med mina som jag verkligen vet att den här personen har skrivit de här sakerna mot mig. När det fallet också blir nedlagt så känner jag verkligen folk att det, men om till och med det fallet blir nedlagt, då kommer ju mitt också bli det. Så man får liksom ingen stöd från polis och myndighet. Och det är farligt när man känner sig. Frida, vad tycker du, vad kan mediehusen göra? Jag fortsätter belysa den här frågan och skriva om den här frågan. Det är ju precis som Isabella säger här. Det fungerar ju tyvärr inte så idag. Det är inte tillåtet att kalla folk för fittor och allt möjligt hur som helst idag. Så här. Men det är tydligen helt tillåtet på nätet. Och det är fruktansvärt. Sen finns det förstås mycket vi kan göra som inte är lagstiftning. Vi kan alla föregå med gott exempel. Skolorna kan lära sig mycket mer. Lärarna kan ta ännu större ansvar. Ungefär en av fyra skolelever säger ju att man har fått prata om det här i skolan. Men då har vi någon lag som säger att skolan ska prata om såna här viktiga värdegrunder och ta upp det med sina elever. Vi som är föräldrar har självklart ett jättestort ansvar att också prata med våra barn. Ringa upp. Ifall det är så att vår unga har kränkt på annan unga, eller bara kaskig, haft en tråkig tur. Det börjar ju någonstans. Vi kan alla göra ganska mycket innan det kommer till lagstiftning. Totte, på er debattsida så har ni haft en debatt med ämnet åsiktskorridoren är för smal. Det är därför näthatet uppkommer. Stämmer det? Jag kan ju inte gå in och ha åsikter om specifika debattartiklar. Då skulle vi bara få vissa typer skickade till oss till slut. Däremot så tror jag att tidningarna har ett väldigt viktigt jobb att göra med näthat på olika sätt. För att mycket av det börjar i kommentarsfältet. Att finnas där och att rensa bort. Man ska inte, som näthatare så ska man inte känna att det man har skrivit ska få stå kvar. Är det viktigt då med frågan om anonymitet, säger ni? Säger Frida. Ja, den är ju lite lurig. Där har vi ju en problematik att om man inte får vara en anonym bloggare så kanske man blir rädd för att komma med kritik. Så det är ju en balansgång såklart. Men, vad säger ni andra? Är det inte lättare att vara hatisk anonymt? Absolut, men så är det. Men däremot är det viktigt att när man bloggar eller när man kommenterar någonting på nätet att man får vara anonym. Det är ju självklarhet tycker jag. Men sen är det som du sa att man inte ska tillåta att det är kvar. Men jag har ju en blogg, jag får ju kanske 300 kommentarer om dagen. Och jag behöver ju ha någon som modererar dem för annars skulle det kränka de andra personer som kommenterar. Så det är ju nästan mer för deras skull, läsarna, än vad det är för min skull. Hur resonerar du kring skillnaden mellan om någon säger någonting till ditt ansikte eller på nätet? Det är en jättestor skillnad. Jag har ju nog aldrig fått, tror jag, någonting riktigt hemskt sådär rakt i ansiktet, utan det är alltid på nätet. Och tyvärr ser man så luttrad att får man någonting att men du ska dö på nätet så är det så här, ja. Och det är hemskt att man är så mycket baxna för en sån sak. Så det är en ful attityd på nätet och det är en svår sak att bemöta. Det jag skulle vilja, det kommer till exempel nu den här näthatsförsäkringen.
Och visst, det är inte världens bästa idé, men det är ändå någonstans att det väcker debatten ytterligare att vi måste göra någonting. Jag ska förklara det. Försäkringsbolaget AIG har kommit med en försäkring mot näthat. Det finns ju kritiker som då hävdar att det här är att kapitalisera på oro. Vad säger ni om det? Jag vet inte, jag tror att ibland så låter det som när man säger lösningen på allting är bara liksom att så här, stänga internet och förbjuda allting. Alltså internet är någonting helt fantastiskt, men det här är en baksida. Så tittar man på, jag ser ju vissa av mina politiska kollegor, de censurerar sig själva och bloggar inte eller uttalar sig inte om vissa ämnen, för de vet att det blir världens anstormning då. Jag vet väldigt många när man har varit, jag har varit ute i skolor som säger liksom att mobbingen flyttar ju till nätet. Alltså det är inte bara längre på skolgården, utan barn liksom får aldrig det här lugnet, för att även på nätet så sker det väldigt mycket mobbning. Så det är ju ett väldigt stort problem, och då tror jag att vi alla har ett ansvar, som sagt, både medieredaktioner, ja, modeprofiler och entreprenörer. Så att jag tycker det är positivt att Blonde Bella har delat med sig av problem som har varit på din blogg och allt sånt där. Och jag tror även att vi politiker måste säga att vi har utsatt för en hel del, men det är inte acceptabelt. Och jag tror att det är viktigt att, som sagt, lagstiftningen måste också markera det, och saker och ting måste gå till domstol. Jag tror lite att fördelen med Instagrammålet och att man ändå markerar att man kan bli dömd visar också en större debatt ute i skolor och bland ungdomar som behövs. Jag måste få kommentera på det här med lagstiftningen. Jag tycker att ett stort problem med våra hovrätter idag. Vi hade ju Göta hovrätt som 2013, där hade vi ju det här med hämndporr, som ju är en återkommande sak, där alltså ofta män, men säkert andra kön också, filmar sin sexpartner utan att den vet om det, och sen när det tar slut så lägger man ut filmen på sin före detta tjej då, ute på någon porrsajt, utan att hon har gett sitt medgivande. Tingsrätten så dömde den här killen till över 130 000 i böter, sen sänkte hovrätten det till 31 000 kronor. Det är vad det kostar alla där ute som vill hämnas på en tjej liksom. 31 000 spänn, så för evigt så kan hon få ligga naken på nätet och i en stund som hon trodde var helt intim med en person dela med hela världen. Och där var ju motiveringen i hovrättsdomen att, ja, att det har blivit allt mer vanligt att man delar med sig på nätet av allt möjligt. Och liksom, vad känner man? Men herregud, vad håller ni på med det som sitter i hovrätten? Så de behöver ju också en utbildning om vad som är frivilligt som man vill dela med sig, och vad någon annan tvingar ut om en själv. Jag kan inte gå in i ett enskilt fall, men det jag vill kommentera är att jag kan nästan tycka att det är värre det som sker på nätet än utanför, för att det ligger kvar så pass länge och det är många fler som ser det. Det är en sak om man säger någonting, om man, som sagt, som du, som man kallar någon hora så här, då är det ett antal personer som hör. Men skriver jag det på nätet, då är det inte bara de som är där och ser det just då, utan det ligger kvar under mycket längre tid. Och det är någonting som måste, tycker jag, märkas också i straffsatserna. Jag skulle vilja göra ett inlägg där också. Caroline pratade om, du pratade om att det sker mobbing på nätet, och sen så finns det näthat. Jag tror att det är väldigt viktigt att göra en skillnad där vid också. Den allra mesta, det mesta näthatet som Isabella utsätts för till exempel är ju helt okänd, för dig okända personer som i princip systematiskt är runt och hatar på massor med folk och säger fruktansvärda saker, rasistiska saker, sexistiska saker. Medan mobbingen som sker på nätet är ju ofta kopplat till skolan på olika sätt. Och jag tror att det bekämpas på olika sätt, och därför tror jag man måste också göra en skillnad i hur man väljer att bekämpa det. Det går inte att klumpa ihop så, tror jag. Men om man tittar på den första kategorin som du pratar om då, vilka är det som står för det här näthatet? Det har ju funnits en debatt om det i våras bland annat. Vad säger du, Frida? Det är riktat mot kvinnor i allra högsta grad. Ja, kvinnor, särskilt kvinnor som tycker saker, och kvinnor det går bra för, skulle jag säga, om man ska generalisera, är tydligen en favoritgrupp att hacka på för oftast män, skulle jag säga, om jag ska fortsätta generalisera här. Självklart inte alla män, det finns ju underbara män där ute som är kloka och förståndiga, men varför de här näthatarna oftast är män, det har vi ju sett i många olika granskningar, Avpixlat som Expressen har gjort, och Trolljägarna som Robert Aschberg håller på med, så är det den bilden som återkommer på något vis. Och där har vi väl alla ett jobb att göra, som sagt. Jag tror att ju tidigare man börjar som förälder att prata med sina små killar och tjejer om respekt, värdegrund, att gilla varandra och behandla varandra schysst. Och att alla gör det i förskolan, skolan, och att vi ger alla i förskolan och skolan förutsättningar att få tid att göra det. Då får vi en bättre värld även på nätet. Jag håller inte med. Jag håller inte med om att det är främst män som näthatar. Jag har ju verkligen bloggat i snart 10 års tid och möter de här personerna dagligen, tyvärr. Och jag skulle säga att det är majoriteten, för min del av bloggtjejerna, att det är kvinnor som är på varandra. Att det är väldigt lätt att vara
vara elak såklart. Och att det alltid är roligt att kommentera negativt om någon än vad det är positivt. Så jag tycker det är tråkigt när man försöker göra det till en könsdebatt. Utan att det handlar om att bara nolltolerans mot sånt här. Att man vågar stänga av, man vågar anmäla att det blir någonting. Och att, ja, men finns det en risk i att man har en fördomar om vilka det faktiskt är? För researchgruppen har ju visat i år att på Avpixlat till exempel så är det inte alls bara ur en socialt ekonomisk utsatt grupp, utan det är alla grupper i samhället som de här näthatarna finns då. Vad säger du, Tati? Finns det en fara i att bestämma sig för vilka det är som är hatiska på nätet? Nej, det tror jag inte, utan jag tror att man kan se, precis som du var inne på, att man kan se specifika grupper helt enkelt som har som är överrepresenterade inom när det kommer till näthat. Sen så för Isabella till exempel så är det, jag tror att en majoritet av dina läsare också är kvinnor, och att det kan gå hand i hand med det såklart. Jag tror att det är viktigt att generalisera också för att få en bild av vilka det är som gör det. För att annars blir det lätt att det blir ett helt ohanterligt problem av spridda människor som gör det. Mm. Och sen brukar jag tänka också, vad kan man själv göra? Ja, men man kan göra en väldigt enkel sak. Om man är ute på Twitter och så ser jag att någon har varit taskig mot dig och skriver någonting. Då ska man inte bara låta det stå osagt, för då är det ju som att man håller med. Jag brukar säga så här, prova nätkärlek istället. Och det liksom blir ofta en tankeställare för dem. Jag har faktiskt fått den positiva kommentaren ibland. Liksom, jag vet inte vad jag ska fråga i mig. Dumt sagt. Det är en enkel grej. Men samtidigt är det en väldigt individuell lösning. Om man tittar då på hur rättsväsendet hanterar den här situationen, så säger juridikprofessorn Mårten Schultz, som precis har gett ut en bok om det här, att rättsväsendet har kapitulerat. Håller du med om det? Ja, så jag tror som sagt att man lutade sig tillbaka och sa liksom att vi får se när lagstiftningen är löst. Alltså vi egentligen så ska lagen tolkas på samma sätt. Nu när vi märker att det inte är så, då har vi tillsatt en utredning. För att jag tycker att det är jätteproblematiskt att känslan som finns är att man inte döms för de brott som man ändå begås. För att det är det här en förlorad kamp? Nej, det är det inte. Och jag tror verkligen inte att man ska se det så. Jag tror att det är därför vi också ska känna att vi har alla ett ansvar. Så vi politiker måste ta vårt ansvar. Jag tror precis som Fira var inne på, det är jätteviktigt att man också markerar att vi är fler som ser vad du gör. För att annars så tror, alltså till slut blir det ju, debattklimatet eskalerar ju. Om någon säger att någon är ful, så säger någon annan till slut. Efter 10 gånger så blir det liksom en sanning, och helt plötsligt har liksom hela debattklimatet sänkt. Så jag tycker att väldigt många också medieredaktioner är väldigt bra på att moderera kommentarerna och även gå in själva, och det tror jag också är någonting som har förändrats. Så att jag tycker att utvecklingen har gått åt rätt håll de senaste åren, snarare åt fel håll. Hur hanterar ni det på Nyheter 24? Det som vi gör är helt enkelt att vi modererar gemensamt på redaktionen. Vi har kollat på möjligheter att ta in externa och sådana saker, men att var och en har liksom huvudansvaret för de artiklarna som man själv har skrivit eller de man själv har publicerat är en ganska bra grundtanke, och så får man hålla koll på det helt enkelt. Sen så vet man ju, det är ganska lätt att gissa sig till vilka artiklar som kommer dra till sig mycket hat och mycket direkta hot också, så att de håller man såklart extra koll på. Avslutningsvis till Isabella, jag tänker mycket på alla skolelever, de som sitter och instagrammar, som är såhär 13-14 år, där man då också börjar så här acceptera att det här klimatet, att det är så här på nätet, och det är väl där jag skulle vilja liksom lägga in en punktinsats, att man faktiskt vågar säga till, att man ser till sina föräldrar, att föräldrarna inte ser det här som ett nätproblem, utan att det är ett skolproblem då, om det rör sig om skolelever, att man alltid drar det vidare, att man är skitjobbig och anmäler och ringer rektorn och ringer föräldrarna, att man visar framförallt till sitt barn att du ska aldrig mer behöva liksom genomgå det här, att liksom aldrig sluta upp med det. Nej, jag skulle bara vilja, vi skulle börja stänga ner här, eller? Ja, okay. Jag skulle bara vilja avsluta då i så fall med att säga att det är viktigare, jag tycker det är en viktigare debatt att kolla på vilka som utsätts för näthat än att kolla nödvändigtvis på de som näthatar. Kollar man på det till exempel, jag har skrivit väldigt kontroversiella krönikor och bland annat en med rubriken "Ja, jag hatar män". Fick mycket, mycket mer folk som hörde av sig och var positiva till det jag hade skrivit och ville förstå vad jag hade skrivit och kom med konstruktiv kritik. Väldigt, väldigt lite utav faktiskt hat. Medan som en kollega till mig skulle ha skrivit samma artikel, så hade det varit, hennes mejlkorg hade varit helt överfull, helt ohanterlig på grund av så mycket hat. Så att det finns definitivt patriarkala strukturer i det, oavsett vem det är som utför dem, och jag tycker definitivt att det är en feministisk fråga i grunden. Vad kan politiker göra åt det? Men jag säger så här, att jag är alltid beredd att ta debatten, men jag kan aldrig acceptera hat och hot. Och det är lite det som vi också måste markera från lagstiftarens håll.
att som sagt att, så här, att vi ska, det kan vara ibland kanske till och med ett hårt debattklimat, men hat och hot ska aldrig accepteras. Men ser du det här som ett uttryck för patriarkatet? Alltså jag tycker ju själv, om man tittar bland mina kvinnliga kollegor, det jag själv har utsatts för, så tycker jag också att det är en lite, alltså jag delar verkligen den beskrivningen som gavs här tidigare, att det är ju det är mer mot kvinnor, mer mot vissa ämnen som man debatterar, och ofta just också ju mer kanske framstående roll man har, så ska man också räkna med att man accepterar mer, och det tycker jag också att vi ska markera emot, för att jag är ändå oroad över den självcensur som börjar växa bland både mina en del kvinnliga kollegor i politiken, men också jag vet vissa som känner att de inte vill blogga eller skriva allt det de vill. Det är ett problem. Tack för att ni var med och debatterade det här ämnet.